God morgon. Efter några dramatiska timmar i luften nödlandade ett passagerarplan på Skövde flygplats sent igår eftermiddag. Det var ett landningsställ som var trasigt och in i det sista var det osäkert hur det skulle gå. Ja, vi fick alltså en indikation om att det här var ett flygplan som hade något problem med ett landningsställ. Och det vi gjorde i det läget det var att skumlägga banan ifall någonting skulle hända. Var det nära att någonting hände? Svårt att säga, men vi måste ju utgå ifrån värsta scenariot. Hur bedömer du situationen nu så här efterhand? Ja, jag bedömer den som allvarlig, men det är ju tur att det inte hände någonting i det här fallet. Planet var av typ en shorts och var på väg från Bromma till Skövde för service och hade alltså inga passagerare förutom de två piloterna. Strax efter starten fick man problem med ena landningsstället och i drygt en timme cirkulerade sedan planet över Skövde flygplats för att tömma bränsletankarna och för att räddningstjänsten skulle hinna förbereda sig för nödlandningen. Pontus Kjellberg fanns med i flygledartornet under hela scenariot. Hur upplevde piloterna situationen? Jag tror de upplevde det ganska lugnt, så uppfattade jag genom att lyssna på rösterna i alla fall. Det tycker jag. Var det riktigt nära att det kunde gått riktigt illa, att det kunde ha smält? Sånt vet man ju inte. Man måste ju, som du såg, så skumlade vi banan då för säkerhets skull. Visst kunde den kanat av. Det går inte att säga.